Ja, innan vi kör i 100 knyck så skulle jag önska att alla som är utanför området kommer in här nu, så att vår tränare och sportchef känner värmen och hur laddade vi är. Så kom in på området, nu ska vi minsann visa vilka vi är. Men innan jag börjar har jag en uppmaning. Ett, det är en upphittad ryggsäck, en blå, finns att hämta hos Mirre där. Och hon har även biljetter till alla ni som kommer från Karlskrona nu och inte har hämtat biljetter. Hon har en bibba, ungefär som en sign-on-bonus. Ni mina vänner, dags att presentera Pörsöjn, Arto Mjötinen och Patrik Larsson! Ja, jag börjar förstås då med våran sportchef Patrik Larsson. För det är ju faktiskt han som har varit huvudkocken när laget har byggts. Hur tänkte du när du la till alla ingredienser? Jag tänkte det, om man åker fortast så bör man ha mest chans att vinna. Så du letade snabba spelare, men det kan ju inte bara vara sanningen. För det måste ju finnas någon slags killar som verkligen vill spela för laget och inte för sig själva. Givetvis har vi ju haft en dialog med Arto och Tim och Ola om detta också, så att där någonstans började vi vara, så diskuterade vi skulle spela. Sen har vi plockat in folk därefter, så att jag är ganska tillfreds med pappret i alla fall. Sen får vi tränare som ska lösa detta. Om jag var nöjd efter 5-0 mot Västerås, hur kände du dig? Du måste ju tänt en sån där liten Kuba-cigarr eller någonting när du kom hem. Vi hade en materiala som gjorde det eftersom han är från Kuba, så att han fick ta den grejen. Underbart! Arto, 5-0 hemma mot Västerås. Visst hade man förhoppningar efter alla träningsmatcher, men träningsmatcher är ju träningsmatcher. Men vi fick se ett lag som kom ut med frenesi, fart, hjärta och stake. Ja, men vi pratar just att med de första matcherna här och skapa en identitet. Att de folk runt omkring, alla andra lagen börjar prata om att komma till Karlskrona. Och jag vet nu att de kommer säga att ja, första 10 Karlskrona, då går det på undan. Så är det ju. Till och med så ska spela fattat att det är min favorit. Idag har Tingsryd stått 2-80, vi står i 2-05. Ja, det är så kallade experter. Men Arto, det som tycker jag präglar det här laget också, det är att man ser varje närkamp, kan vi vinna den, de är beredda att sälja sin egen mossa, alltså för att vinna nästa närkamp. Ja, men det var just att i våras när vi pratade om spelsystem, karaktärer, fart, att det är de spelarna som ska in. Och det gäller att man gör det varje dag. Nu är det ju så här att ni två killar, ni bor i Tingsryd, verkar i Karlskrona. Ja, det känns lite, ni vet, det är precis som i krig. Hur har snacket gått i byn inför den här drabbningen som vi står inför idag? Det har varit väldigt upphåsat här väldigt länge och jag får ju parkera min bil här lite avsides idag då, va, men det känns väldigt inspirerande att ni är här allihop, så att vi kan väl köra över dem idag när vi ändå bor här, tycker vi. Eller hur? Och Arto, är det samma känsla för dig att det har varit upphåsat här? Nej. Inte så att jag har inte varit här så mycket, jag har varit i Karlskrona hela veckan. Men den det är det enda frågetecken man har i huvudet just nu, att vi är halva laget som har inte fått spela såna här matcher. Men jag tror att det ordnar sig upp ganska snabbt när de ser orangea havet här uppe. Efter. Jag bara undrar, några sitter och halvföra. Är ni laddade? Ja! Hallå, jag frågade inte om vi skulle gå på toaletten. Är ni laddade? Ja! Så
Så ska det låta. Arto, efter segern senast. Det är lite smolk i bägaren ändå, va? För att vi har inte exakt samma lag idag. Nej, vi saknar ju Nick och Drew på backsidan, så att Josef Helger kommer in där. Har du någon aning om, eller Patrik, när vi kan räkna med att Nick är spelklar? Tyvärr har jag inte det, och jag kan ju meddela det att det inte är någonting i klubben kan göra någonting åt. Han har alltså haft en agent som skulle sköta hans grejer, och han har somnat in någonstans i Moskva. Men ha en riktig tur så på onsdag i alla fall. Och när det gäller Drew Parrish, hur ser det ut där? Där är det klassiska drag för dag. Att han stoppade puck, och det är ju mjukdelen, så att när smärtan tillåter så är han tillbaka. Nu är ju Tingsryd förvarnade att vi kommer med fart, förstås. Det är nog varenda lag just nu. Är ändå segerreceptet att bara gå ut och köra, Arto? Ja, idag kan det vara så att känslorna tar över taktiken. Att det kommer bli gott i egen zon. Som gäller att ha spelet framför oss hela tiden, så att men vi litar på våra spelsystem. Självklart gör vi det, och du vet väl det. Detta är den viktigaste matchen på hela året. Vi spelar till vi vinner. Det är ju så här att Patrik och Arto, man har ju hört att bakom framgångarna så finns det alltid en dans. Och vi räknar ju med att du har lärt Patrik också. Så varsågod killa, säg det nu! Innan de gör så måste vi göra. Är ni med nu? Mina damer och herrar! Yeah!